varmt välkomna till torsdag kväll på Guldbannafestivalen 2021. Ja, nu är vi här ändå. Det är vi. I skeppet. Jajamän. Denna fantastiska scen. Och ikväll så kommer vi ha människor med oss på Teams. Vi har Andreas Samuelsson från Rumänien. Vi har Erikshjälpen med oss. Och vi har också folk med oss i studion. Precis, vi kommer ha två gäster som har varit med från begynnelsen får man säga. Jon Pettersson och Öyvind Pettersson kommer sitta med här ikväll också. Ja, det känns fantastiskt. Ja. Gör det verkligen. Det kommer också presenteras en del artister framåt. Vi kommer släppa ut som konserter senare ikväll. Så håll till godo. Jag tycker vi åker. Vad ska vi börja med? Ska vi börja med Andreas kanske? Ja, men det gör vi. Ja, det känns fantastiskt. Yes. Gött. Men då slår vi oss ner. Har vi med han eller? Vi har med han. Ja, tjena. Hej Andreas, hör du mig? Jajamän. Vad härligt. Jag heter ju André och jobbar på SU-kontoret. Men jag tänker att alla kanske inte känner dig så väl. Skulle du vilja berätta lite vem du är och vart du finns? Just det, jag är en kille som växte upp i Allianskyrkan runt om där i Sverige. Men bestämde mig runt slutet av tonåren att flytta ner till Rumänien. Efter det så är jag ju gift med här nere, skaffat barn, startat organisationer. Så jag är ganska rumän just nu. Levt i en romsk by, så ser man väl som halvt rumän, romsk och svensk på något sätt. Härligt. Och det arbete du gör där nere, det kommer vi samla in pengar till. Inte bara ikväll utan under hela konferensen. Vill du berätta lite mer om vad du gör och vad det arbetet handlar om? Exakt. Det handlar egentligen om att den här frågan, ibland finner vi oss i platser där så här var det inte tänkt att det skulle se ut. Liksom. Det är känslan. Mm. Det är inte tanken att folk ska vandra i fattigdom, utanförskap, marginalisering, nedtryckthet. Liksom. Mm. Och därför säger våra kämpare då mot ett nytt rike, ett nytt samhälle. På något sätt som liknar mer så som Gud hade tänkt det. Och då håller vi på att jobba just nu med i ett område där det bor mycket romer utstötta i en by. Så vi håller på att jobba på den gatan. Vi har startat en slags after school, där vi tar emot barnen och försöker få dem att se ett nytt perspektiv på livet och investera i dem där. Och sen så har vi ett snickeri som vi kör på Järnet, som håller på att växa och bli en del av på något sätt Rumänien som en utgång in till samhället. Liksom. Mm. Så att, det är ungefär det vi håller på med just nu här nere. Häftigt. Och då får vi vara med och samla in pengar till det arbetet. Jag tänker, Vad får de pengarna gå till? Hur kan vi tänka att för varje krona så sparar vi och hjälper till in i det arbetet? Alltså, en av de utmaningar som vi har och som vi verkligen skulle vilja vara med och göra, det är att det finns många ungdomar, det finns många människor som är nya, som aldrig haft ett jobb, som inte har någon utbildning, som skulle må så bra och skulle få ett förvandlat liv av att få vara del av den här workshopen. Och då tänker jag att en utmaning är ju verkligen att kan vi samla in pengar till att sponsra de här gubbarna liksom, och tjejerna som vill vara med och kämpa för det här företaget. Och liksom, men som kanske inte riktigt kan dra sin egen lön. Då kan vi ta in dem och med hjälp av er så fortsätter vi bygga en ny framtid för de här familjerna. För det påverkar ju så långt alltså. Så det skulle jag gärna vilja vara med. Och där tänker vi att runt 1,5-2 000 kronor i månaden för en person anställd i några månader gör en oerhört skillnad och kan ge ett förvandlat liv för all framtid för dem liksom, och för sina barn. Så det är lite av utmaningen och tanken att det ska hända. 1,5 tusen kronor. Det tycker jag verkligen att vi skulle kunna tänka att vi kan klara av och göra ännu mer, så mycket mer. Jajamän, och det finns ju behov överallt. Vi är ju med och står med de här människorna när de bygger sina hus och utvecklar sina liv och barnen och allting. Så att får vi in mer så är det ju så fantastiskt att vi kan hjälpa på så många olika platser och verkligen skapa en ny framtid för detta område. Mm. Tack Andreas. Gott att se dig. Gött att se er. Tack så mycket för att ni står med oss. Det känns stort att ha en familj som går hela vägen till Sverige och hela vägen till den här jordiga gatan i en by i Rumänien. Så det känns gött. Tack så mycket. Tack. Ha det gott. Tack så mycket. Härligt, härligt. Yes. Hej. Och just nu på skärmarna så bör ni se ett swishnummer. Och till det swishnumret så kommer pengarna gå in till Rumänien. Och det kommer ni också kunna se under konferensen på de andra kvällarna. Så swisha in en slant. När jag var på en annan gudstjänst under,
under det här året så fick jag höra ett kollekttal som, ja, men som jag ändå tog till mig. Då var det en vän till mig som berättade om hennes, under hennes skoltid. Och då tog hon liknelsen där om att, ja, men hur blir du vald när du gick i skolan om på rasten på fotbollslaget? Om att bli vald sist eller inte. Och hur väljer vi när vi ger pengar i kollekten? Är det att vi tar den där sista slanten, att vi valt sist i fotbollslaget eller inte? Och jag tänker lite liknande om pengar till Gud. Är det så att han får det där överblivna, att vara den som blir valt sist i fotbollslaget? Det drabbade mig på något sätt. Är det att bli den där sista kronan som får gå till Gud? Eller är det att vara vald först, den som väljs först in i fotbollslaget? Jag tycker det är en spännande tanke att tänka. Att få vara den som ger in först när vi ger någonting. Kanske är det en tanke som också, ja, men som kan du få ta med dig. För det har jag gjort sedan dess. Yes. Fint. Ja. Jättebra. Så var med och stötta Kenosis arbete i Rumänien. Mm. Så gör vi skillnad där nere. Underbart. Nu är det så, hörni, att vi ska också ha en lite gäster här på scen. Och vi har den stora glädjen att ha med oss Öyvind Pettersson och Jon Pettersson. Jag tycker vi ger dem en jingel på det. Underbart. Varsågod och sitt, hörni. Tack. Supertack. Ni är ju i familj, så ni får sitta lite tajt med varandra där. Absolut. Är det bra? Ja. Hur är läget med er? Hur är statusen så här i sommaren? Superbra. Underbart, ja. Ju. Ja. Sommar är ju härligt. Trots lite konstiga tider så är det ju ändå härligt, ju. Och vecka 27 är ju den viktigaste veckan på hela året. Ja. Så är det. Så är det. Och har varit i många år. Ja. Det är lite speciella dagar, så är det ju, verkligen. Men vi försöker göra en bra festivalfeeling på det ändå. Och ni har levt med festival i hela era liv. Inte jag, men han. Ja, Jon, du har ju varit det. Hela liv, men många delar, stora delar. Hur kommer det sig? Kan inte du berätta lite hur det begav sig en gång i tiden? Om du pratar om historia. Ja, de flesta var inte födda då, alltså. Nej, precis. Nej. Var du född, André? 93. Var vi på Globengala, ett gäng från Forsrum. Och ja, vi tyckte det var så grymt bra. Och vi sa när vi åkte hem, det ska vi köra i Forsrum. Ja, jag är för 94. Lite sådär kaxigt var det. Ja. Och vi hade ju ändå en kyrka för 250 personer, så vi tänkte vi skulle kunna göra någonting. Men vi skulle ha de bästa artisterna som vi bara hittade. Och vi gjorde en budget, och vi skulle ha de bästa tekniken, och vi skulle ha det bästa budskapet. Wow. Och vi började sälja biljetter och hade fått tag på artister i Jerusalem, Petra. Och vi sålde ju mer än 250 platser som vi hade i kyrkan, kan jag säga. Vad var ni någonstans då? Ja, men det till slut så hade vi en industrihall som vi kunde hysa oss i. Ja. Och vi hade ju sålt 5600 biljetter. Mm. Det var ju bara att köra. Ja. Oj. Och sen har vi hållit på och hela församlingen, hela samhället var med. Och det är så gött att det är så många som fortfarande är med efter hur många år är det? Ja, ja, men det är många. Vi kan räkna. Ja. Ja. Så härligt att det har betytt så mycket i mitt liv och i mångas liv. Ja. Är det, alltså det var ju Petra, det var Jerusalem. Ja. Det var två stora draker, får man säga, Jon. Ja, det var inte bara dem. Det var ju också ett lovsångsband som ingen någonsin har sett. Som stod till vänster om den här jättehöga scenen. Ja. Lite bakom, inget ljus på. Och men där, under den amerikanska flaggan. Men under amerikanska. Och där fick jag stå som 15-åring och spela innan folk hade kommit in, tror jag, dessutom också. Men, men det var ju härligt. Lite sådär vignett bakgrund. Nej, men det var grymt ju. Ja. Ja. Vad häftigt. Vad hände med Forsrum där? Landade det bra? Fick man god vibe på det? Ja, det var ju det var väldigt positivt. Och vi fortsatte ju sedan några år då med att köra konserter. Ja. Och både mindre och större. Men det blev ju mer och mer arbete med det. Alltså att bygga upp det här varje gång. Och så då när vi hörde talas om att man skulle bygga skeppet här.
Och i tid passade det bra med också att, ja, du vet, det var ju rena halleluja när man kunde flytta hit. Och alla följde med och man fick bara ett helt nytt koncept. Ja. Och SAU har förvaltat detta på ett fantastiskt sätt. Jag är stolt, glad varje gång jag åker hit. Så tacksam. Va? Det är gott. Ja, men det är fantastiskt. Skeppet, denna byggnaden, här stod ju ett tält förr. Ja. Och det var ju några gubbar som tröttnade på att resa det där tältet. Ja. Vi bygger en lokal. Ja. Och nu har ju detta byggts, sen har bryggan byggts en scen i jämte här också. Så är verkligen förspänt att göra konserter här. Alltså, det här byggdes tillsammans med tekniker då, med Mats och hela gänget här. Alltså, vi fick ju möjlighet att göra det här till den bästa rockscenen som fanns. Det var ju liksom det de byggde bryggan för. Ja. Och det är ju fortfarande det. Det är inte många musiker i Sverige som inte har varit här. Nej. Eller i USA. Så det är underbart. Mm. Fantastiskt. Och de fick ju till och med lite skit för att de tyckte de byggde för stort. Ja. Och det, om man ser Electric Banana Band där 2019 när vi fick öppna upp allt vi hade och alla fick inte platsen då. Då var det ganska tomt. Det var för litet. Jon, du har ju spelat mycket. Ja. Berätta, vad har du funnits med i för musikaliska sammanhang? Ja, men vi började då, och det är väldigt inspirerat från där då, 94 på Fosterfestivalen. Vi fick spela i Lovsångsbandet innan, vilket var väldigt stort. Då var Robert med, som sen jag har bildat band ihop med i ett band som heter Attention. Som vi spelade i många år där i slutet på 90 och början på 2000-talet. Som sen gick över till något som heter Folk. Ja. Som vi håller på med fortfarande. Sådär. Så det... Ja, och vi har ju fått förmån att spela i alla möjliga varianter här. Med Attention massa gånger. Folk också. Och vi har fått lovsångsband. Och vi har fått kompa andra artister. Mm. Så för mig är det ju... Det är ju världsklassplats liksom för mig personligen. Ja. Och erfarenheter i mitt liv och mitt kristna liv. Men också liksom, ja, musikaliskt liksom. Det är grymt. Ja. Har ni några sådana här speciella minnen? Något speciellt? Öyvind, du har jobbat väldigt mycket med transport och artistvärderi liksom. Jag bara tänker på, du sa en full lokal. En av de första gångerna det var full lokal här. Då var det ju, vet du, det var ju när Andrew Crouch kom hit. Ja. Ja. Och han kom ju, och vi hämtade honom, och när han landade i Köpenhamn, vet du, så bara konstaterade vi att kapellmästaren hade inget pass. Han sitter kvar i Chicago. Oh. Då kan ni fatta att det var kris alltså. Ah. Och det var ju han som hade koll på allting. Ah. Och det blev ju att vi fick samla ihop någon keyboardist från Norge och lite folk från och ett band. Och öva lite ner på, och Konenia var ju här också. Och de hjälpte till att spela, och de övade en hel dag i en kyrka här, och allt landade. Och sen, det var ju sångare och musiker från hela världen som var här då för att och bara hjälpa till, och som hade övat då till den andra kapellmästaren. Det var som intressant. Och sen när de hade övat färdigt och alla var tända, samlade, så sätter sig Andrew Crouch bara snabbt ta ett akkord. Och vi som då var över 30, vi kände ju igen låten med en gång. Ja. Och sen började en allsång som höll på i en och en halv timma. Mm. Och efter en och en halv timma så tittade musikerna. Nej, så vi bara spela. Ja, men då var det slut. De behövde aldrig spela. Det var ju fantastiskt kväll. Ja. Det var en härlig kväll. Ja. Det var det regnigaste GF jag haft också. Ja. När bäcken här ute rann iväg liksom. Ja. Över fälten. Men det var Andrew Crouch som drog en stor publik det året 2007. Ja, ja, fantastiskt. Grymt. Har du något minne, Jon, från... Nej, men jag har många minnen. Jag tänkte, han sa ju här att det var en kapellmästare från Norge. Och det har ju varit... Det är två festivaler som kör ihop här, Skärgårdsgospel och Guldband, under många år. Och när man kör ju många band på samma ställen. Så när vi har varit och spelat med Attention bland här, så har vi också fått åka till Norge. Och det är ju grymt liksom. Ja. Mm. Och jag vet något år då när vi var i Norge först ena kvällen och skulle hit. Då hade väl folk peppat lite här nu då. Så då, det finns lite sådana galningar, Stefan Larsson och så här då. Då hade han ju någon tanke att jag skulle åka linbana här med gitarren ner som introt liksom. Jag kände väl lite mina 100 plus pannor kanske att jag backar lite på den. Men däremot hade han ju preppat en gitarr med raket på. Så den körde jag lite sådär alla Kiss Ace Frehley liksom. Avslutning där liksom, drog igång den liksom, sen drog iväg. Så det är ju... Det är härligt. Det finns ju många som vill vara med och göra allting eventuellt lite bättre eller sämre. Det beror på hur man ser det. Ja, men verkligen. Och vi är ju... 2021 nu. 2019 var ett fantastiskt år. Sen har vi haft två tunga år här med pandemi och så här. Vad tror ni framåt? Festivalen 2022 och vidare. Vi är ju hur sugna som helst.
hur sugna som helst. Vi hoppas ni som publik också är väldigt sugna att komma hit. Och crewet, alla människor som hjälper till, jag tror också alla. Nej, men jag tror att det blir en nivå till nu. Dels är det ju ett otroligt uppdämt behov. Nu blir det ju någon variant här i år nu. Och det känns ju kul ju, att vi ändå kan göra något. Och kommer bli bra konserter på online liksom. Mm. Så det känns ju superpeppande. Och sen att man ändå får dra igång liksom att ladda. För nu känns det som att nu kan vi ju planera liksom, lite mer ett år framåt nu. Så det är ju risk att det kommer bli superbra. Ja, 2022. Det laddar vi verkligen för. André, vi tänkte också att vi skulle slänga ut några frågor till våra tittare som vi lassar ut här nu. Och jag har bett Öja en fråga och Jona en fråga och sen har jag en fråga. Har du någon mer fråga till dem eller? Nej, jag tycker det bara är så inspirerande. Jag har glidit in här lite senare på ett bananskal in på Guldbarnfestivalen och det är inspirerande att få höra var det kommer ifrån. Ni nämner liksom 93 som på något sätt någon start. Jag har liksom född året efter på något sätt och bara fått krypa mig fram liksom lite senare in i festivalen och bara få höra var det kommer ifrån. Det är fantastiskt att få vara med bara. Ja, tycker jag bara. Det är underbart. Öje, har du en fråga till publiken? Ja. En känd artist har varit här tillsammans dels med sitt eget namn, han heter Martin Smith, men han har också spelat i absolut de finaste banden vi har haft här. Vilket band har Martin Smith varit med i? Just det. Martin Smith, vilket band var det? Ja, bra fråga. Det var frågan nummer ett. Han har varit med bandet här också väl? Två gånger. Ja, två gånger. Precis. Jag tror det var 2004 och 2005 om jag inte minns fel. Kanonkonsert. Det var kanonkonsert. Oj. Oh. Oj. Underbart. Nu säger vi inte mer. Nu säger vi inte mer. Nej. Jon, har du någon fråga? Ja, men det har jag ju då. Då får vi gå lite mer, då tar vi lite mer på lokalt plan här då. Jag har ju spelat ett band som heter Attention och Folk. Och vi har ju haft en sångare där i Attention och i början och Folk med. Som heter någonting. Ja. Frågan är, vad heter han som sjöng i Attention? Spännande. Ja, kan det vara någon som vet det? Lite en kluring. Ja, kan vara lite lurigare. Jag har en fråga också. Det är så att DC Talk har ju aldrig varit här. Det är ju en gigantisk band som var stora i början av millennieskiftet. Men första året där så har vi Kevin Max som är en av tre medlemmar. Och sen har ju också Newsboys varit här. Och det var nog 2014 har jag någon uppgift på. Och då har vi sångaren Michael Tate. Men så är det den tredje sångaren i DC Talk. Vem är den personen? Så det är min tredje fråga. Ja, lite klurigt. Och hur ska man svara på de här frågorna, André? Yes. Då kommer man få göra så att frågorna kommer komma upp på Guldbrandfestivalens Instagram i händelser. Och då kan man antingen skriva in direkt i händelserna där så får vi det i vårt direktmeddelande. Eller så gör man så att man mailar in det på info@guldbrandfestivalen.com. Så kan man också svara där. Så det är de två sätten som man gör det på. Antingen på Instagramen, på händelser, så får vi det i direktmeddelande. Eller på mail på info@guldbrandfestivalen.com. Så gör man. Underbart. Och fina priser, bland annat festivalpass till 2022. Oj. Utlovas. Yes. Så ta chansen. Kul att ni kom förbi. Ja, kul att få komma. Och vi laddar för framtiden också. Det blir det kul att höra kvällens konsert sen här. Det laddar vi för. Ja, det gör vi. Verkligen. Mm. Så tack för att ni kom. Tack. Och vi rullar vidare. Underbart bandet. Och det kommer vara så att vi kommer köra lite annonsering här nu för lite konserter som ska släppas. Precis. Jättespännande. Och vi har jobbat med festivalen här i många, många år och haft en samarbetspartner som heter Erikshjälpen. Och på Erikshjälpen så jobbar Fredrik Hagelvik och Johannes Norberg. Yes. Och de ska för oss kunna berätta lite grann nu vad som är på gång här framåt. Och de har nog till och med laddat med en artistintervju. Vi ska se om vi har med dem här via bild också. Vi lämnar ut er. Tjena, ha det så gött. Ja, men hallå André och Andreas. Yes, vi är här. Hej, kul att vi får vara med. Trevligt. Det är väldigt roligt. Mm-hmm. Och ni vill ha ett tips
Om vad vi kan vara med om idag. Ja men du, det skände ju supermycket idag. Vad har vi, Johannes? Ja men då har vi Jon med vänner som gör en special grej för oss. Vi har ju favoriterna Lindy som kör en konsert. Hjalmar Gustafsson gör en grej. Exakt. Men framför allt så har vi en tjej som heter Elise Nesto. Mm-hmm. Och henne ska vi intervjua här alldeles strax. Ska vi köra igång, Johannes? Det ska vi verkligen. Häng med. Vi tar en jingle på det. Engagerad. Ja men gött. Hej Johannes. Hej Fredrik. Och hej ni som tittar och lyssnar. Mm-hmm. Det här är ju ett lite specialavsnitt utav Engagerad podcast som vi gör ihop med Guldbandfestivalen med GF. Mm-hmm. Precis så. Så liksom Engagerad podcast GF edition kallar vi det. Vi ska ju, alltså i år är det ju digitalt, vi får inte komma riktigt på konserter än riktigt. Men digitala konserter kommer bli supergrymt om vi kommer få se här nu. Och vi ska idag prata med en av artisterna, vem ska vi prata med Johannes? Ja men Elise Nestor ska vi träffa nu, så varmt välkommen Elise. Varmt välkommen, hej! Hej! En applåd fick jag få. Ja men, tack. Hur är läget med dig Elise? Ja, men det är gött. Jag sitter här i ett alldeles för varmt kök som tar in så mycket ljus att det är en bastu. Så jag har fläkt, jag har haft fläkt hela morgonen och neddragna persienner. Men nu, jag tror jag är rätt i temperatur här. Ja, men vad gött. Vi får svätta oss igenom den här intervjun helt enkelt. Ja, visst. Alltså, Elise... Du är sångerska och kör musik. Men jag vet inte hur många som känner till dig. En del kanske känner till dig jätteväl. Jag har varit inne och lyssnat på din Facebook bland annat. Där du låg upp ett superskönt medlet av alla Modifestival-låtar som jag lyssnar på. Och var såhär, wow, vilken röst du har. Amen, tack. Hur skulle du beskriva dig själv som artist för de som inte har träffat på dig innan? Skulle jag säga. Jag har liksom sjungit och spelat hela mitt liv. Mm. Började spela klassiskt piano och cello. Det var liksom mitt område. Sen började jag sjunga och upptäckte det här med att skapa egen musik på gymnasiet ungefär. Och för mig blev det bara en sån härlig musikalisk frizon när jag gjorde det. Det var som att den här kanalen som är mitt... liksom uttryck och allt jag vill säga med min musik, det blev så direkt i min egna musik. Och jag kunde liksom skapa utan de här musikaliska rätt och fel som jag kanske har lärt mig från mitt studerande av musik. Så på den vägen är det att jag började se mig själv så som en artist och sjunga och spela egen musik. Och sen... vet inte. Jag är inte så gammal, så det har inte gått så många år sedan dess. Men här är jag idag och jag tycker det är superkul att få spela här på Guldbranna digital och så. Ja, men vad är det för liksom, vad är det för stil? Är det country, är det hiphop, är det dansband? Ja, visst, det är väl det är väl det svåraste att definiera. Men jag rör mig väl mycket inom soul pop skulle jag säga. Så gospel är ju varmt om hjärtat. Ja. Så lite inslag av det tar jag gärna in också. Vad är det som händer för dig liksom musikaliskt just nu, Elise? Vad jobbar du med eller vad väntar och vad händer? Jag hör lite dåligt från dig. Det hörs inte. Nej, jag får prata högre. Ja. Vad händer för dig musikaliskt just nu? Just nu så... jag har startat ett litet... eller tillsammans med några kompisar har jag startat ett gospelprojekt. Vi kallar oss för Evergreen Gospel. Det är ett gäng kompisar som jag studerade med på Bromma folkhögskola. Och det har nog varit det... ja, men det har varit årets projekt. Vi arrar och spelar ny och gammal gospel tillsammans. Och har fått möjligheten att åka ut och spela lite i sommar faktiskt.
Så det är väl det mest aktuella. Och de har jag med mig på den här konserten. Så det är mitt närmsta musikaliska sammanhang just nu, skulle jag säga. Ja, men grymt. Spännande. Och du berättade för oss precis här innan intervjun rullade igång att du skulle plugga något spännande i höst. Vad händer då? Ja, och jag ska faktiskt plugga musikal. Bli musikalartist. Ja, jag sa det. Det är väl en hemlig dröm jag också alltid haft. Jag älskar ju Helene Sjöholm. Det är bara den bästa. Så att det ska jag testa på. Det ska bli superspännande. Verkligen. Har du någon favoritmusikal som du kan bara slänga ut så här? Ja, men det är väl kanske... Ja, men jag måste säga Kristina från Duvemåla då. Jag går på Helene Sjöholm-spåret. Det är min bästa så här, köra bil jättelångt och sätter jag på det soundtracket och bara känner att jag står mitt i symfoniorkestern och är the star. Det är mitt bästa. Vad härligt. Exakt. Ja. Min favorit, jag skulle vilja typ säga något lite mer kredit så här som typ Chicago eller sånt här, men det är High School Musical 3, ett mästerverk. Ja, just. Den håller. Den alltid. Håller. Ja. Elise, vi ska köra en liten tävling med dig, tänkte vi. Ja. Den går till så här att du kommer få ett gäng frågor på 30 sekunder. Och ditt uppdrag är att svara fel på de här frågorna, men relevant. Som jag frågar dig till exempel, vad heter du? Vad skulle ett svar kunna vara då? Fredrika. Kanon, du har ju fattat rätt helt och hållet. Vad var Johannes, du får nollställa klockan här så jag har någonting att ta just med. Just det. Och det är ju så att vi tänker att Johannes får börja och ditt uppdrag är nu att slå Johannes. Helt enkelt så får vi se hur många utav alla vi intervjuar han lyckas slå eller som lyckas slå honom helt enkelt. All så right. ingen press yes. här nu överhuvudtaget. Jag vill alltid vinna. Gött. Johannes, hur känner du? Känner du att du är trygg med detta? Känns helt okej faktiskt. Ja. Kör på. Okej, Johannes. Mm-hmm. Då är det så att dina 30 sekunder börjar nu. Vilket språk talar man i Grekland? Franska. Hur mycket väger 5 kilo? 13 kilo. Vad blir 2 plus 2? 17. Vilken färg har en gurka? Brun. Vad jobbar Anders Tegnell med? Hamstrar. Vad heter djurparken i Göteborg? Gröna Lund. Vad är spaghetti? Det är en fisk. Vad heter Finlands huvudstad? Moskva. Vilken frukt finns på en Hawaii-pizza? Torskbitar. I vilket land ligger Västerås? Uppåt landet. Nej då. Alltså där tog det slut med grymt. Vad snabbt det var, Johannes. Ja, bra jobbat. Det var lättare på svenska. 10 godkända, det är nog rekord för dig. Tack. Jag vet inte vad sån, Elise, men det kan bli sås för dig. Men det blir plötsligt ännu varmare här. Ja, tack. Då vet du hur man gör, Elise, nu. Kanon. Känner du dig redo? Ja. Jajamän. Grymt. Då börjar dina 30 sekunder nu. Bor det giraffer på Nordpolen? Absolut inte. Nämn en grönsak. Tomat. Vem bor i Vita huset? Kungen. Hur låter ett får? Mu. Vilken kroppsdel går du med? Tån. Vilket skaldjur äter man på en kastskiva? Fisk. Från vilket land kommer ABBA? Norge. Vilken färg har gräset? Blå. Vad heter Rysslands huvudstad? Stockholm. Snyggt. Vi ska se hur många du fick. Vad svårt det var. Ja, det är svårt. Oj. Jag tänkte, ja. Tappert jobbat. Jag får det till 9 om jag räknar lite snällt. Så att Johannes vann tyvärr. Tyvärr säger jag hej alltid på våra gäster. Ja. Men bra jobbat. Väl kämpat. Jag har ändå tränat ett par gånger förut. Ja, just. Gött. Ikväll, Elise, så kommer vi få möjlighet att kolla på din konsert som du har spelat in. Du nämnde att det kanske är någon lite gospelkör med och sådär. Vad kan vi förvänta oss och vad kan vi se fram emot?
Ja, men jag har valt att... Eller det kommer bli en ganska avskalad konsert så. Den framförs från min hemförsamling i Vintrosa utanför Örebro. Men det blir liksom... en somrig, lite förväntansfull stämning siktar mot, nej men bara glädjen i att få spela tillsammans igen, dels efter en sån här, ett sånt här år. Mm-hmm. Så bara glädjen i att få dela musik tillsammans, vilket jag tycker är så mäktigt. Och rent musikaliskt så... Det är ganska mycket musik som inte har fått möta en publik förut. Mycket som har fötts ur tankar och reflektioner på min kammare senaste året. När det kanske inte funnits så mycket scener eller möjlighet att dela det. Så det känns jättefint att de får se dagsljus. Och jag... ja, men jag hoppas att den får skapa en stämning som man kan bara få infinna sig i. Men vad gött. Spännande. Det är jättespännande att få lyssna på det. Mm. Om man vill liksom hålla koll på dig och se dig liksom och lyssna på det, vad hittar man dig? Jag antar att du kanske finns på Spotify, men finns det något Instagram-konto att följa, eller hur ser det ut? Ja, jo, men Elise Nestor heter jag bara enkelt på Instagram. Och så kan man också följa Evergreen Gospel, vårt lilla gospelprojekt, nystartat. Ja. Så där finns det lite gott material som kommer att följa oss på. Ja, men gött. Ja. Då tackar vi för att vi har fått intervjua dig, Elise. Kul att du har varit vår gäst. Tack själv. Super. Och du som tittar och lyssnar in nu på Guldbrandefestivalens YouTube-sida och kollar på konserten ikväll. Det kommer bli toppbra. Gör det. Tack för oss och ha det så bra. Ha det så bra. Och nu över till dig, André och Andreas. Nu får ni ta över och lösa resten. Hej då! Hej! Ja, tack så mycket! Jättefina tips. Väldigt härlig intervju. Och Fredrik och Johannes, ha det så gött. Vi ses imorgon igen. Ja då. Det gör vi. Härligt, härligt. Ja, som ni förstår så är det mycket konserter på gång. Och det är mycket som kommer hända. Så här kommer vi presentera nu då kvällens konserter som vi släpper ut efter denna sändning. Klockan 19.00 så kör vi Elise Nestor och hennes band Evergreen Gospel. 20.00 är det Jon Petterssons tur med ett gäng vänner. Och 21.00 så har vi Lindy, tre syskon som bildar denna fantastiska poptrio. 22.00 så har vi Hjalmar som spelar uppe från Bollnäs denna gång. Och 23.00 har vi samlat upp en inspelad konsert från Guldbarnefestivalen med Paul Coleman från USA/Australien. Så vill du ha mer information om varje artist så gå in på vår hemsida guldbarnefestivalen.com. Jajamän, vad säger du, André? Jag säger att vi tackar för denna kvällen och så ser vi fram emot en ännu bättre kväll imorgon. Ja, vi laddar på. Och det är så också att klockan 10 här på Guldbarnagården finns det bibelstudier. Och det finns också klockan 10 ikväll, kvällsandakt i kyrkan. Mm. Så se även på dem, sändningarna därifrån, så har vi en fantastisk festival tillsammans. Så ta hand om er, så ses vi imorgon igen. Och vi skulle köpa någonting. Just det, vi ska köpa soffbiljetter, uppmuntrar vi er till, så att festivalen verkligen får det där lilla extra. Ja, precis. Så in och köp, det kommer nummer, allt här efteråt. Ha det så gott, vi ses imorgon igen. Tack så mycket.